Ibland kan det kännas som att alla runt omkring oss vet exakt vad de vill göra i livet. De har de perfekta jobben, framgångsrika företag, kanske redan skaffat hus och familj, eller reser runt jorden och lever sina bästa liv. Medan jag sitter här och tänker, vad ska jag göra med mitt liv? Jag tror att det blir extra påtagligt nu, speciellt med sociala medier där alla visar upp sina perfekta liv. Det kan ge en press att alla redan vet exakt vad de vill få ut av livet. Strukturera upp sina mål och hinna lista ut det innan det är för sent. Men det finns en sak som man kanske glömmer. Att det även är bra att inte veta vad man vill göra med sitt liv. Livet ändras så mycket och ibland är det svårt att hänga med. Men allas resor ser olika ut. Vissa vägar stängs eller görs om. Men det viktigaste är att man följer sin väg. Börjar man följa någon annans väg kanske man hamnar någonstans som inte var menat till dig. Så stressa inte, ta din tid och kom ihåg. Ta inte livet för seriöst. Tack att du har klickat in på den här videon. Jag har i flera vänner i mitt liv känt mig lite smått vilsen. Och jag tror även att vi alla fått frågan, vad vill du bli när du blir stor? Och vissa har alltid haft stenkoll. Kanske polis, läkare, advokat, lastbilschaufför, vad som helst. Men alltid när jag får den frågan så blir jag alltid lite tveksam. Jag vet inte riktigt. Det är alltid så mycket som ändras i livet. Det kan finnas vissa förväntningar att man ska uppnått vissa saker innan en viss ålder. Kanske ett visst jobb, ha hus eller familj. Men jag kan även säga att jag är lite över 30 nu. Och jag mer och mer nu börjar lära känna mig själv och även få en riktning i livet. Det tog lite tid och det var även många vägar som stängdes. Men jag kan nu med lite avstånd även se tillbaka på den här tiden. Och även förstå varför det kanske tog lite extra tid för mig. Men det jag vill ge dig som är i samma situation är att fortsätta experimentera, testa nya saker, fortsätta göra misstag, för till slut kommer du hitta en väg som passar dig. Försök att inte ta livet på för stort allvar. Livet handlar om att utforska, experimentera, göra misstag och kanske det viktigaste av allt. Själva resan. Gör saker som du drömmer om att göra. Vissa saker kanske lyckas och vissa inte och det är helt okej. Till slut kommer resultaten. Det finns ingen specifik ålder som du måste ha köpt ett hus, startat familj eller uppnått vissa saker i din karriär. Vissa kanske hittar det snabbare än andra. Kul för dig. Men helt ärligt ska inte det påverka hur din känsla till ditt liv ser ut. Det ger dig endast lite mer tid och utrymme för att hitta vilken väg som passar dig bäst. Ung, vild och fri, vi lärde oss med åren. Det trodde inte ni och jag drömmer bro. För jag vet att ni är med oss. Vännerna som änglarna tog, ni kan väl se oss. Dela det vi gör nu och hela denna känslan. Jag dedikerar låten till er, ni var de bästa. Jag känner kärlek i luften. Trots allt knall som vi har sett genom åren. Allting har gjort mig stark, så glad för det jag har att ta vara på allt. Och när ni ser oss, där vi glider, så man är minst den här tiden. Men man vet aldrig när, så kommer dagen och det nu är. På samma plats vi var barn, fångar vi dagen. Jag rullar fram i urkanten av huvudstan. Höj era glas, för livet är uppskattat. Gått genom tiden när vi gråtit och skrattat. På samma plats en gång haft. Du kanske inte är där du vill vara. Men på något sätt så är där du behöver vara för att komma dit du vill. Glöm inte att du är huvudrollen i din egna film. Så länge du andas har du tid att hitta vad du vill göra med ditt liv. Framhåller drömmarna vid liv. Var driftig och slit. Jaga para och bli fri. Här är mitt liv, vill ta vara på min tid. För Thomas och de andra mår ni vila i frid. Och skål för M, det var fett länge sen. Men tiden går fort, snart är du hemma min vän. Jag känner kärlek i luften. Trots allt knall som vi har sett genom åren. Allting har gjort mig stark. Så glad för det jag har att ta vara på allt. Och när ni ser oss, där vi glider. Så man är minst den här tiden. För man vet aldrig när. Tack för att du har kollat hela vägen till slutet. Om du gillade videon får du jättegärna trycka like. Det här är ett område som jag tycker är väldigt intressant. För när jag väl slutade min kampsportkarriär hade jag väldigt svårt att hitta en ny riktning i livet. Jag själv identifierade mig själv som kampsportare och även alla runt omkring mig. Så vem är jag ens utan kampsporten? Så det var en process och det tog lång tid och det var tufft. Men efter mycket fram och tillbaka så hittade jag egentligen en riktning som jag verkligen tycker känns rätt för mig. Och jag vet, det är lätt att säga det här utifrån.
Men ett steg framför andra så kommer du vara på väg åt rätt riktning. Om du skulle vilja se när jag slutar använda sociala medier i 7 dagar kan du klicka här så ses vi på den videon.